Hej, jag heter Jessica och jobbar som bibliotekarie här på Högskolan Västs bibliotek. I den här filmen ska jag visa hur PubMed fungerar. Jag kommer göra en enkel sökning för att hitta artiklar om ungdomars upplevelser av att ha högt blodtryck. Relevanta ord på engelska kan då vara adolescence, experience och hypertension. Jag kommer också söka med ordet nursing, då PubMed i första hand är en databas med medicinskt fokus, men den innehåller även en del omvårdnad. PubMed är en fri databas, men när du har tillgång till ett högskole- eller sjukhusbibliotek så använd dig av ingången via det biblioteket. Då kommer du få fram fler artiklar i fulltext. Via bibliotekets webb, alltså bibliotek.hv.se, finns databaser. Där väljer du P och sedan PubMed. Databaser. P. Och så får vi scrolla ner till PubMed. Nu är vi nya PubMed. Den har nytt utseende sedan våren 2020. Jag skriver i mina ord i rutan. Och jag stavar förhoppningsvis rätt. Adolescence, experience, hypertension och nursing. Och så klickar jag på sök. Som någon kanske tänkte på så väljer jag här att inte trunkera, det vill säga att sätta en stjärna efter orden adolescence och experience. PubMeds sökfunktion tänker in ordvariationer åt mig, så jag behöver inte tänka på det. För att få en mer hanterbar träfflista ska vi nu göra några avgränsningar. Och inte egentligen bara hanterbar utan också mer relevant. Vi gör avgränsningarna en i taget i PubMed. Först avgränsar vi med år. Jag vill ha artiklar från max 10 år tillbaka, så jag tar ett tag i markören och drar fram till 2010 och släpper. Träfflistan uppdateras då till 26 träffar. Jag ska också avgränsa med engelska, att artiklarna ska vara skrivna på engelska. Och min sista avgränsning ska gälla att jag vill att i artiklarna att det finns personer eller patienter som är ungdomar 13-18 år. Därför klickar jag också för den här. Adolescent 13-18. Nu har jag en träfflista på 20 artiklar. Då är det dags att titta lite på vad de här artiklarna kan innehålla. Jag kikar på titlar. Någon kanske verkar intressant att titta mer på. Och då kommer jag klicka på titel. Här ska vi se nummer 6. Experience of hypertensive patients with self-management of healthcare. Den klickar jag in på. Jag får ett abstract som jag läser. Om det verkar bra så vill jag ju ha fulltext. Fulltext är ju ett krav för att kunna läsa hela artikeln. Fulltext finns i PubMed här till höger. Jag klickar på en av dem. Funkar inte den ena så testar jag den andra. Här får jag upp, ser jag, hela artikeln, abstract, sen kommer det information, introduction och så vidare, hela artikeln. Men jag ser också här att jag får artikeln i fulltext i PDF-format, vilket kan vara mer läsbart eller läsvänligt. Här kan jag spara ner, jag kan skriva ut, jag kan läsa på skärmen. Om det är så att jag kommer välja den här artikeln så kan jag innan jag stänger ner webbsidorna passa på att hämta referensen. Jag får gå tillbaka till PubMed där jag har information om min artikel. Här till höger så har vi en blå där det står Cite. Jag klickar på den. Jag byter här till APA för det är oftast det jag använder mig av när jag studerar sjuksköterska, specialistsjuksköterska, socialpsykiatrisk vård till exempel. Jag väljer kopiera och sen klistrar jag in min referens i mitt arbete där jag håller på och skriver. Men här måste du alltid dubbelkolla mot informationen som finns på artikeln. Det är alltid det som gäller, men du får ändå en start och förhoppningsvis en ganska okej referens med dig, även om du måste se till att allt stämmer. Både innehållsmässigt och formmässigt ska det ju stämma.
Och är du osäker på hur en artikelreferens ska se ut, så sök fram våra referensguider på bibliotekets webb. Ytterligare en sak som kan vara bra att känna till är att alla artiklar taggas med ämnesord. Varje specifik artikel får ett antal ämnesord utifrån vad den handlar om. Ämnesorden finns i en ämnesordlista som är unik för varje databas. I PubMed kallas dessa ämnesord för MeSH-termer. Och för den här artikeln som vi valt i den här sökningen finns de längst ner på sidan. Ämnesorden berättar, precis som abstract, vad artikeln handlar om. Och via ämnesorden kan du göra nya sökningar. Till exempel i det här fallet så kan du söka vidare på Young Adult istället för Adolescent, till exempel. Nu har vi gjort en enkel sökning i PubMed och jag önskar dig lycka till med dina sökningar. Och kommer det frågor så hör du av dig till biblioteket, antingen fysiskt på plats i Trollhättan eller hör av dig till oss via våra digitala kanaler. Lycka till!